Idag ska jag berätta för dig hur du kommer i kontakt med YouTube om du skulle behöva göra det på bästa sätt. Mycket nöje. Hej och välkommen till min kanal. Mitt namn är Tommy och jag hjälper dig att bemästra social media idag. Så om du är ny här, glöm inte att göra hashtag nyprenumerant så jag kan välkomna dig ordentligt. Lite kort om mig själv. Jag jobbar som konsult, jag hjälper små och stora företag att utvecklas och jag har en akademisk bakgrund inom marknadsföring och jag har hållit på med YouTube i väldigt många år, så jag skulle vilja påstå att jag vet lite grann om vad jag pratar om. Så dagens video handlar om hur man kommer i kontakt med YouTube på bästa möjliga sätt. Finns det en e-postadress? Finns det någon chatt? Finns det något sätt att komma i kontakt med YouTube om du verkligen behöver? Det kanske till exempel har hänt att du har blivit demonetiserad, det vill säga att de har tagit bort ditt AdSense av någon oförklarlig anledning. Så hur ska man gå tillväga? Det enklaste sättet som jag har kommit fram till, det är att YouTubes team är väldigt aktiva på Twitter. Och Twitter har jag pratat väldigt mycket om, väldigt mycket positivt. Jag hänger jättemycket på Twitter, en av mina favorit sociala medieplattformar förutom YouTube. Jag hänger främst och följer amerikanska YouTubers, andra som är lite grann som jag är på den svenska marknaden, typ YouTube gurus och så vidare. Men då har man kommit i kontakt med YouTube team och det är så som heter YouTube team, eller förlåt, Team YouTube. Team YouTube, jag kan skriva en länk nedan i videobeskrivningen så att du kan klicka på dem och komma i kontakt med dem direkt. Och det är bara att skriva till dem, du kommer få svar samma dag, garanterat. De är väldigt duktiga på att svara där på Twitter. Det verkar vara det absolut bästa och enklaste sättet att komma i kontakt med dem. Det var allt jag hade för idag, det var en väldigt kort video men väldigt informativ för dig som behöver komma i kontakt med dem. Så det var allt för idag, passa på att önska dig en trevlig fortsatt dag. På återseende.